Är du taggad, boys? Otroligt taggad. Det ska bli kul. Vad ska du göra nu för att vinna? Ha kul. Tror, ja, det lät ju inte så mycket, tävlingsinriktat här nu. Jo, men att vara idrottsmänniska har just den delen att man har kul också. Ja, vi står ju så här med en fotbollsstjärna också, får man ju säga. Nej. Jag tycker han är en stjärna, det tycker jag verkligen. Tack. Boris, tycker du om lekar? Älskar lekar. Det känns lite utmanande faktiskt. Ja, men du, då kör vi det. Okay. Sanning eller konka med Boris. Kan det bli bättre? Det är så jag känner. Mm. Vad säger du, sanning eller konka? Sanning. Han nesar direkt. Okej, okay, jag tar en sanning fråga. Har du stulit någonting någon gång? Ja, när jag var liten, faktiskt. Är det sant? Snodde jag godis i en affär. Det får man inte göra. Det är förbjudet, du vet. Jag vet att det är förbjudet, men säg ingenting till polisen eller någonting. Men vad var det för godis du stal? Jag vet inte. Det var bara så här små plockgodis liksom och sånt. Men var det själva grejen liksom? Eller var det att du var godissugen, du hade inga pengar? Vad var anledningen bakom? Du vet lite, när man är liten så har man mycket hyfs för sig och är kanske lite busig. Så då var kanske väl en period där man var lite busig och kände att man var cool. Ja, men du känns som en busig kille, tycker jag. Tycker du det? Mycket bus på scen ikväll. Boris, nästa fråga. Sanning eller konka? Nu måste du ta konka. Okej, konka. Konka? Ja, du bara styrde mig. Alltså. Okej. Konka. Det är det vi gör när vi är programledare. Yeah. Presentera dig själv med stängd mun. Nej, men du måste ju ha mycket, man hör ju inte. Jag vet inte om det var det bästa du kunde. Det var det bästa jag kunde. Lyssna på mig nu. Jag måste ändå säga att jag var bättre, eller? Mycket bättre. Man är bra på olika saker. Jag ger dig den där helt och hållet. Okej, vi tar nästa då. Okay. Sanning eller konka nu då? Sanning. Sanning? Det är roligt. Vad är det pinsammaste du har gjort när du har dejtat någon? Oj, det pinsammaste jag har gjort. Måste jag tänka här. Pinsammaste jag har gjort när jag har dejtat någon. Vad han tänker nu. Jo, men jag måste tänka lite. Snurrar här nu. Jag tror nog det väl var missförstånd någon gång när jag och mina kompisar var ute på en dubbeldate. En dubbel? Ja. Är du ute på många dubbeldater, eller? Nej, verkligen inte. Men just den här gången så drog vi till en klubb. Och sen så var jag lite så här. Jag gillar ju människors space när jag inte känner dem riktigt. Så är det så här. Jag gillar inte att vara på någon för mycket. Så när vi var på klubben så tänkte vi så här. Men vi ger dem lite space. Men tydligen så kände de sig lite övergivna. Så du menar att du dissade dem? Jag dissade inte. Det är just det som var grejen. Det är exakt det som var grejen. Jag kände inte att jag dissade. Men de kände sig dissade. Men vad hände då? Gick de hem? De blev ju lite besvikna, kan man ju säga. Men det löste sig. Jag förklarade hur jag tänkte. Och de förklarade hur de tänkte. Så det var bara så här, missförstånd. Men blev den andra dejt då? Det blev inte en annan dejt. Det blev tyvärr. Inte det. Tyvärr. Okej, man får alltså inte dissa folk på första dejten, det tycker jag. Jag dissade faktiskt inte. Jag dissade. Det var absolut ingen diss. Men jag har mer av respekt. Det är så här, jag vill inte vara på någon. Så det. Ja, absolut ingen diss. Okej, lite missförstånd där. Ja, det... Missförstånd, det skulle jag kalla det. Utan inte problem. Kul om det händer. Ska vi ta en konka nu, eller? Du bara styr. Ja, okej, kör. Jag älskar det. Okej, är du med, eller? Ja. Taggar du bara så här? Ja. Nu vill jag att du ska rappa första versen i din låt. Danny. Okej. Okay. Beatboxar du då? Hur gör man? Let me feel you closer. And show you what it's all about. Know you feel the attraction. Okay. Let us get away now. Hey. Where it's only me and you, you know we need to find a solution. Hey. If I go down, are you down with me? I'm down with ya. If I go up, will you rise with me? I rise with ya. Put your love on me. Put your love. Alltså vilken sidekick. Jag kan avslöja här nu i direktsändning Express Live TV. Jag har aldrig beatboxat innan som jag. Det här bara kom helt naturligt. Helt galet. Riktigt talang. Riktigt talang. Det ska Boris. Ja. Ärligt nu då. Ja. Om du tittar in i kameran, hur ska du vinna folkets hjärtan ikväll? Dansa, ha kul.